I on je uvijek bio na terenima i ja sam uvijek s njim bila. Znači, kad god on imao trening, ja uvijek snima. Muškarci igraju, treniraju, ja snimam. I uvijek su njegovi kolegi pričali da kaže tvoja čerka ima talenat i nemoj da je ostaviš tu. Kako sam ja narasla, prvo sam počela da igram sa muškarcima. To je bilo u GFK Negotinu, tamo sam igrala. Sjećam se na jednu utakmicu, imala sam 11 godina, igrali smo za kup, finale smo. I normalno, muškarci kao muškarci, oni igraju u prvi sastav, ja sam bila na klupi. I nekad je oko 70. minuti uveo me trener u igri, gubili smo 0-1. Kad sam ja ušla, dala sam 2 gola i pobjedili smo 2-1. Da, i tada se trener baš napao ovi igrači, rekao je, ja ste vi normalni, kako možda ona daje golove, aš napoji. I tako sam počela sa muškarcima prav. Pa onda na 13 godina, kad sam saznala da ima ženski klub u grad blizu moj grad, to je 5 minuta od moj grad. I tada sam se pretvrljala u taj klub. Da, pa sa ženskom ekipom u 13. Mi u našoj grupi smo bili sa Španija, Holandija i Francija. I tada sam ja baš dobro igrala. Izabrali su mi za zlatan igrač na taj turnir, jer sam ja dala... Da. I onda sam... To je bilo već... Vjerovatno je i klub i navijači zadovoljni, jel? Kojim dolazkom? Kom je mogu zahvaliti? Zato što ste sad ovdje? Mogu da zahvalim mojim menadžerima, Vlatko i Aca. Znači mogu više Aca da zahvalim jer on je završio pola posao. Znači s njim sam pričala više, mislim i sa Vlatkom sam pričala, jeste naravno oni su i partneri oboje. Tako da pričala sam s njima i... mislim, ja dogovorili su me, nego htjela sam da... Došla sam tu da vidim kako je klub zajedno s njim. Oni su pregovarali 45 dana toga i tako da on je kriv što sam našla tu. Zadovoljna se onim što je uspio dogovarati. Da. De sista fem är anonyma. Om man nu ska prata om Andonovas framgång, så innebär det att det har ju varit ett team med min partner, alltså Vlatko Ristevski från Makedonien, och med spetsen Natasha Andonova, jag heter Alexander Igioski, och vi har kämpat jättemycket för att komma till det här teamet, och de sista fem månaderna så och vi har hela tiden sagt att vi ska inte jobba som alla andra, och då innebär det att nyckeln till framgång har ju varit att man inte bara jobbar som manager, utan man jobbar även som mentor. Och det innebär att nyckeln till framgång är att enligt oss mycket prat har det varit med spelaren och lite quicklet också. Och vad det innebär är att Natasha, när hon kom till Malmö, så kom hon ju först för att se stadion. Det var jätteviktigt. Hon skulle ju tycka om dem, givetvis. Laget, FC Rosengård. Och vi hade ju många andra anbud också. Så det var inte bara FC Rosengård, det måste kompletteras. Men vi till slut valde att de skulle spela här. Och vi är givetvis jätteglada att
vill verkligen visa upp Andonova, för att vi har ju hela tiden vetat att FC Rosengård spelar en tick-attacka fotboll kan man säga, som Real Madrid, fast i en kvinnlig form. Och det passar henne utmärkt. Så att tiden från Potsdam ligger på sidan för att framgången är också att när vi alla tre samlade så sa jag alla våra spelare, de är ju prinsessor. Men om du kommer till min stad och blir drottning så kommer jag också bli kung. Ima još nekih talenata koji bi mogli vidjeti svoju budućnost u Švedskoj? Pa imam, kako nema. Hoćemo li na objedinak na Švedskoj? Ja, jag har ju två spelare, till exempel just nu, som är också från Potsdam, som har spelat med Andonova, som är i bra kaliber. Lidia Kulic är en av dem, och Amela Krš, hon är ju skadad just nu. Men annars så har jag ju andra spelare som, om man uttrycker sig från Balkan, har ju många talanger just nu. Så att vi samarbetar ju, vi har erövrat Balkan kan man säga, med fotbollsspelare. Och för mig är fotboll, om man nu jämför med här och dem, så är det stora talanger oftast från Balkan. Och Latinamerika om man nu så pratar från manfotboll. Men inom dem så finns det ju många nu som jag jobbar på som kommer eventuellt spela i Sverige. Så sakta men säkert, så vi har jobbat mycket utomlands, så jag jobbar mig mer och mer in i Sverige. Och förutom här talangerna, alla mina spelare är ju från olika länder, som Montenegro, Bosnien, Makedonien, Slovenien. Vi har inte kommit in riktigt i Kroatien, men det kommer snart också. Så att vi har mycket framåt just nu när det gäller Balkan och kom in till delar av Tyskland och Sverige. Sen så har jag mycket styr kontakt i Italien också. Alltså pengar, för mig ingenting, det är viktigt att poängtera. Att, jag och min partner, vi tar aldrig pengar för spelare. Det är viktigt att poängtera. Jag kan säga som så här, om jag ska beskriva Natasha som person. Hon är mycket trevlig, ödmjuk. Inom fotbollen är hon inte professionell, utan hon är superprofessionell. Hon är alltid tid på träningar. Hon stannar gärna kvar också efter träningar. Och det är jätteviktigt att andra spelare ser upp emot henne, att de också är likadant. För de minuterna gör framgång till slut. Och där är det hatten av, tycker jag. Jag följer henne så mycket jag kan, även på träningen som på matcher. Givetvis som jag gör med andra spelare. Men hon är mycket, mycket professionell som spelare och som person. Ja, vad är det? Sen är hon ju också mycket skämtsam. Hon tycker om att skoja jättemycket. Även med laget samt utanför planen. Hon älskar musik, älskar funga. Det är väl hennes bästa sida. Och så nu tänker jag att hon spelar gitarr också. Gitarr. Pa, proprio mesi na učim sa tega. Učim pjesme. Sen, så måste jag också poängtera att hon är jättebra lyssnare. Hon lyssnar.
jättemycket. Inte bara på mig, utan hon lyssnar allmänt som person. Hon är mycket bra lyssnare. Jag kan säga som så här, om jag ska beskriva Natasha som person. Hon är mycket trevlig, ödmjuk. Inom fotbollen är hon inte professionell, utan hon är superprofessionell. Hon är alltid tid på träningar. Hon stannar gärna kvar också efter träningar. Och det är jätteviktigt att andra spelare ser upp emot henne, att de också är likadant. För de minuterna gör framgången till slut. Och där är det hatten av, tycker jag. Jag följer henne så mycket jag kan, även på träningar som på matcher. Givetvis som jag gör med andra spelare. Hon är mycket, mycket professionell som spelare och som person. Och sen så måste jag också poängtera att hon är jättebra lyssnare. Hon lyssnar jättemycket. Inte bara på mig, utan hon lyssnar allmänt som person. Hon är mycket bra lyssnare.